Hej älsklingar! God morgon! Mår ni bra? Ja! Ja, lägger du tillbaka dem på rätt ställe då? Har du sovit gott, Chloe? Are you smiling, mama? Woo! They say I was broken. How could they say you make me calm? I'm done. Now I know that it's okay. Va? Är du beredd nu? Du, nu måste vi åka. Tandläkaren. Nej, spring inte på dig skorna. Så tjejer, nu är det bråttom. Så sover hon inte av den sängen. Nej. Nu ska vi ju till tandläkaren. Med Chloe. Och sen ska vi till dagmamman. Sen ska vi ta spruta i eftermiddag. Är du taggad, Chloe? Ja! Så. Jag tror vi är på minuten. Oj, hallå, här är jag. Jag tror vi är på minuten i tid. Det är kul att jag är helt ofog. Nej, nu tror jag är lite. Hallå! Alltså, vad är det här? Kameran! Den vill inte alls idag, den bara, nej jag skitlar i dig. Den är där. Nej, inte där. Nu ska vi se om vi kommer in här på tandläkaren. Jag tror att jag fortfarande är ofokus. Fulltös, medvetslös. Solen skiner. Ska du till tandläkaren? Ska det bli roligt, Chloe? Nu får du vara stora syster och visa hur man ska göra då. Jag vågar inte se. Men du tycker ändå, då är det bättre kvalitet med en sån än mobilen är ändå bra idag. Ja, men det blir inte samma. Nej. Inte när man lägger upp det så, så blir det, då blir det annorlunda. Mm. Men det är roligt, men folk säger, varför har du alltid en kamera med? Jo, men det är mitt jobb. Ja, nej men tusen tack. Ska du vinka, Chloe? Hejdå! Ha det så jättebra. Hejdå! Men glöm inte försäkringsanmälan nu då. Nej då, men man ringer väl bara in. Behöver jag något papper från er eller? Rediga ni, ska ni gå nu då? Ska vi gå till Inger? Kom nu Chloe, nu ska vi till bilen och åka till Inger. Så allihopa, nu är jag framme på vårdcentralen. Jag ska till sjukgymnasten med min nacke. Chloe och Hailey lämnar oss dagmamman. Och det går jättebra med inskolningen. Hon bryr sig inte ett dugg om vad jag är och vad jag gör eller om jag går eller inte. Tandläkaren gick bra. Hon fick en alla söta monstret. Hon blev jätteglad. Hon var väldigt ledsen när de kollade såklart. Och det blir väl alla barn. Det är väl inte så konstigt kanske. Men nu ska jag in till sjukgymnasten. Och sen efter det så ska jag jobba lite. Och efter det så ska faktiskt Chloe till BVC och ta en spruta. Vaccination. Men ni får hänga med. Som vanligt. All over. Hela, överallt kan jag säga. Det var något mer jag tänkte på. Jag kommer inte på det just nu, men det kanske kommer. Men vi har, ni får hänga med. Se snart. Gud vad gul ljus det var här inne. Så. Alltså när man kommer till en vårdcentral och de först börjar säga, gud vad fin du är. Nu är jag egentligen inte sjuk, men alltså så himla gulligt. De bara med fin tröja och fin hela jag. Det är måndag. Men de är så bra här på centrumpraktiken i Kungälv. Jag tycker de är... Det finns ingen bättre vårdcentral i hela vida världen tror jag. Jag har alltid varit så nöjd och de tar alltid hand om en. Nej men de tar alltid hand om en. Jag vet inte ens när barnen var sjuka. Och jag var såhär, nej men gud ursäkta jag kommer ner igen men jag vet inte vad jag ska göra. De bara, men vi är här för din skull. Du ska kunna komma in. Men nu är snart min tur så jag måste skynda mig in. Men vi ses snart.
kompisar. Jag har bara tugga. Är det choklad? Älskar Marabou med choklad. Oj. Ja, men gör det. Mm. Det gick bra på sjukgymnasten. Jag har en låsning i kotorna här bak. Som har gjort att man trycks ihop. Och så har det gjort att ledbanden har typ dratts ihop. Ja, jag ska stretcha i alla fall och träna bort det. Jag får vänta lite med den. Men nu ska jag sitta och jobba lite. Barnen är ju hos dagmamman och det går jättebra. Det är strålande soligt. Jag hade egentligen velat vara ute, men jag måste jobba. Och rensa ogräs. Men det gör jag när barnen kommit hem. Kan vi vara ute och greja med det. Men jag sätter mig och läser lite mail. Svarar på lite... kommentarer. Gå igenom Hayleys inbjudan. Undrar om folk ska svara. Den kan vi ta bort då. Kan inte komma. Kommer. Hayley ska kalas i helgen. Jag måste gå igenom vilka som kommer och inte kommer. Det hade varit bra om alla kunde svara. Men det gör ju folk inte. Jag förstår inte vad problemet är. Så är det. Fake it till you make it. Men vad annars då? Det är bra. Det är mycket att göra. Det är mycket som händer. Man känner att livet är lite som en berg-och-dalbana. För att man, samtidigt som man lyckas med saker, så känner man ändå en viss ensamhet. För att man märker att många, jag vet inte om det är typiskt overall, att så fort det går bra för någon så tar man lite avstånd. Alternativ att man helt plötsligt duger för att man har en så många följare på Instagram eller YouTube. Eller helt plötsligt så är man acceptabel. De man tidigare pratade med som varit större profiler än sig själv har liksom såhär, nej men att man inte är good enough. Och sen nu plötsligt när min kanal bara brrr, då är man till helt plötsligt good enough. Jag vet inte om jag gillar det sättet. Sen gillar jag inte det här att bara för att man har ett visst antal följare så vill folk helt plötsligt vara kompis med en, fast bara om de får lite vinning av det. Jag tycker det är lite sådär. Nej. Oj. Åh, vi tar ut ordet. Så att, ja, nej. Det är mycket som händer. Mycket man ska stå i och mycket som man ska rodda. Och, alltså samtidigt som att man blir jätteglad när folk... vill hänga med en. Så blir man ändå lite så här. Vad är the intentions? Så vad är baktanken med det? Men ja, det är ju bara att köra på. Men puss på er. Jag älskar er extremt mycket för att ni är så jäkla härliga. Och jag tycker om, ja, ni gör hela min kanal och hela mitt jobb så mycket enklare. Genom att vara så grymma som ni är. Så att vi kör på. Vi gör det tillsammans och tillsammans kan vi också göra massa bra saker. Så tjär så länge. Titta vem som vi har här då. Nu är det dags för Chloe att sova. Ja, kan du sova nu Chloe? Gott i sin goa vagn. Och jag ska gå en promenad. Tänkte jag. Så, nu ska jag gå en promis med Chloe. Oj, snyggt. Åh, detta är eviga ljusfix. Så tror jag. Nu ska jag gå en promis med Chloe så hon får sova. Och sen så ska jag sätta mig och greja lite till. Jag tror att jag ska sitta ute faktiskt. Men jag har skrivit en lista på bloggen vad vi ska göra den här veckan. Alltså min to-do-lista. För det kanske är många som undrar så här, men gud, vad gör du egentligen? Och hur ser din vecka ut? Och ligger du bara i soffan och slappar typ? Det gör jag inte. Jag ligger kanske i soffan men jag slappar inte. Så in och kika på bloggen så får ni veckans to-do. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och...
För er som vill träffa mig på onsdag när jag är i Stockholm, så är jag ju inte jätteanträffbar. Jag kommer upp i Stockholm runt 10:30. Sen börjar mitt möte 2. Men jag tänker att många av er som kollar kanske går i skolan. Så att skolan går alltid först. Men skulle ni se mig så säg gärna hej. För ni vet ju att jag blir glad då. Men nu ska Chloe sova och jag ska njuta av det fina vädret. Hej kompisar! Så, nu har Chloe somnat och jag ska sätta mig och jobba lite till innan jag ska hämta Hailey. Det är ett evigt åkande känner jag, fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Men jag tror att många av er vet, men jag och Robin ska gifta oss nästa år. Vi gifte oss 2 veckor innan Hailey föddes för 5 år sedan. Men det var borgerligt. För att jag ville vara gift när vi skulle få barn och sådär. Men nu ska vi gifta oss igen och det ska bli, alltså det kommer bli så stort och så pampigt och så grymt om jag får som jag vill. Så att jag tänker att jag kommer göra en kategori som heter bröllop. Där jag bara pratar om bröllopsplaner, olika möten, vad vi ska göra, vad som kommer hända. Allt som hör bröllopet till. För jag tänker att det finns nog många som ändå tycker att det ska bli lite kul att följa och... Jag tycker det är bra kategorier så att man helt enkelt kan se vad det som händer och sker. Men planerna är i full gång, det är faktiskt mindre än ett år kvar. Men vi har bokat vad vi ska vara. Vi kommer vara på Marstrands havshotell. Vi kommer gifta oss i kyrkan i Kungen, eller på Marstrand. Vi kommer att ha en fotograf på plats som kommer fota allting. Kanske att vi kommer kunna få någon som kommer kunna vara där och filma allting. Det ligger lite i loopen. Finns det något produktionsbolag som skulle vara intresserade av att filma vårat bröllop så är det bara att mejla mig. Jag tror ju inte det. Men jag känner att jag slänger det ut en dag så ser vi vad som händer. Man kan alltid tagga olika produktionsbolag här nere eller någon annanstans eller tipsa eller så. Men vi kommer i alla fall filma allting och jag tror att det kommer vara väldigt attraktivt att se. Så att det är det. Temat för bröllopet i färg kommer vara rosa, vitt, guld, grått tror jag. Och så lite inslag av ljus grönt för att få lite liv. Och jag kommer ha förhoppningsvis en spetsklänning som kommer gå upp lite. Lite som, jag tror det var prinsessa Madeleine som hade något liknande. En jättevacker spetsklänning. Vart jag kommer köpa den har jag inte bestämt ännu. Men vi får se. Skolorna har ju börjat igen och jag hoppas för allt i världen att ni som har lite hyfs är snälla mot varandra och blir ni illa behandlade så ta hjälp av en vuxen. Jag har nog 40 meddelanden tror jag på Instagram där folk vill prata och ha hjälp och sådär. Jag kan inte hjälpa er tyvärr, men jag bara rinner min näsa. Men be om hjälp, be en vuxen om hjälp och ser ni mobbning så se till en vuxen så att det får ett slut. För att vi kan, alltså man kan inte ha, jag såg på Kalle Schulman, han har en dotter som heter Penny som är lika gammal som Hailey. Och de skulle göra en matvloggaktigt på Twitter, live streaming. Den har vi stänga av för att hans dotter fick ett påhopp, jag vill inte ens säga vad det stod men det var så jävla vidrigt. Och jag tycker det är för jävligt att ord som neger, hora, flata, kuk... fitta, alla de här orden, att de ens finns och existerar i era barns munnar. Skulle min dotter ens yttra sig om något av de orden, då skulle jag bli så arg. Och jag skulle bli, alltså man får inte slå sina barn, aldrig någonsin. Men man kan däremot rättvisa och ta undan sånt som de faktiskt tycker om. Att kan man inte uppföra sig, nej men då ska man heller inte ha någonting. Då kan man sitta på sitt rum och skämmas tills man väljer att uppföra sig för att vi kan inte ha ett samhälle där vi går ut på att man ska nedvärdera andra och kalla varandra olika skällsord och förminska varandra. Det är så jävla onödigt och så jäkla fel på alla plan. Så att, stop doing it right now. Gud, jag ser trött ut idag med. Så här är det när man blir efter 25. Då får man påsar under ögonen och... Kanske man kan... Nu är de borta. Men vet ni vad? Vi gör ingenting. Lite rinkor och påsar och finnar och allt möjligt. Det är sånt som är till. Ingen människa är ju helt perfekt. Man har ju alltid någonting. Eller perfekt. Vadå är man inte perfekt om man har finnar? Det är klart man är perfekt då med. Jag har här, som ni ser. Och här. Och när man får plitor eller finnar här så är det oftast hormonellt.
Sen så får man ju i tonåren och sådär ändå. Men just de här är vuxen akne kan man väl kalla det. Det är hormonellt. Inget man kan göra någonting direkt åt. Det kommer vid stress eller vid hormonella rubbningar. Men det gör inte så mycket. Det är fin ändå. Låter jag lite självgod när jag säger så. Gud, nu har jag babblat på i 6 minuter här. Släpp det. Puss på er så länge. Snart ska vi hem till Hailey. Jag måste jobba lite och fundera på det med bröllopskategori. Kommentera gärna om ni vill ha det, för jag kommer nog köra på det. Men det var kul att höra vad ni tycker. Puss! Så, hej allihopa. Nu har jag faktiskt, jag har gjort så mycket grejer. Jag glömde kameran hemma. Men jag har hämtat Hailey. Och jag har varit och tagit spruta med Chloe och Hailey. Och sen så är vi hemma nu igen. Och nu ska jag rensa ogräs. Aptråkigt är bara det att rensa ogräs. Men det måste göras. Så jag ska rensa ogräs. Barnen gick med Sofia ner till lekplatsen. Så att jag ska rensa lite ogräs medan det fortfarande är sol. Jag vill inte ens visa hur det ser ut i vårat förråd. För det ser ut som en smärre krigszon. Jag försöker hitta någonting jag kan rensa med. Hello. Jag måste faktiskt berätta en sak. För jag satt ner och åt glass efter hela Chloe för att spruta. Så jag satt några unga killar där. Och pratade. Och jag såg att de kom från något annat land. Alltså de kan väl säga födda i Sverige. Men jag tror inte. De tror de är födda i ett annat land. Utomlands. Och de sa saker som jag reagerade på. Som jag tyckte var så jäkla genomtänkt. Och det var att. För han satt och försökte förklara för sin kompis. Att man kan tycka olika saker. Men inget av sakerna är egentligen rätt svar. Alltså att. Det som jag anser. Ser ni mig eller? Det som jag anser är rätt och min sanning behöver ju inte vara din sanning. Utan att man tycker liksom olika saker. Och jag tror det är där som många konflikter startar idag. Att man tycker liksom olika och så kan man inte acceptera att människor tycker olika. Och då börjar man bråka över det. Så jag blev så jäkla glad när jag hörde han när han var så här. Han bara, du vet inte vad jag har varit med om och varför jag tycker som jag gör. Men jag gör det. Och i dina ögon kanske det är fel, fast i mina öron är det rätt. Och han har så jävla rätt i det att utifrån vad han har varit med om och vad han har gjort så har ju han skapat en sanning för sig själv som han tror på. Medan hans kompis då kanske har varit med om något helt annat och har en annan sanning. Jag tänker om alla dessa krig i världen där man tycker sig ha rätt till saker och ting fast man andra kanske inte tycker det. Det är därför de aldrig får någon rätsida på det. För att de kan liksom inte komma överens och bara acceptera att vi är olika. Snacka vad lätt livet hade varit. Så lär av de unga. De vet mer än vad man tror. Det här var fan inte enkelt. Vad händer liksom? Man vet att man har en bra barnflicka när båda barnen ligger ner och närnär. Gosa ner. Gosar du dig, Hailey? Är du trött? Du får blunda lite om du vill. Men ligger ju där. Den är död. Är iPaden död? Ja. Livet går under! Mm, den är död. Får vi ladda den då? Mm. Gosisar. Hailey? Var ska du? Chloe verkar springa bra honom. Chloe då? Ska hon med fotboll? Men du, grisen. Vad har du hittat? Mm. Är den fin? Du är dammviktsband, den hör hit. Kom här. Kom. Chloe. Vad är det? Vadå? Nu Chloe, vi tar inte sån idag. Chloe. Nej. Inte sån heller. Även om den så väldigt god ut.
Ja, vad är det då? Naturlakris. Ja, ska vi ta sån på fredag? Ja, inte idag då. Ja. Kokostopp. Ja, tack, tack. Ska vi vinka? Du, nej, inte den. Får jag se på dig? De är godare. Säger du hejdå till dem? Hejdå godisarna. Vad hittar du nu, Chloe? Hoppsan. Men nu, nej, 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 vi tar ingen sån. Vi stänger där igen. Bra. Ja, där är ingen lock. Men vi stänger locket igen, Chloe. Vi köper sån här på fredag. Ja. Vad är det nu, Chloe? Hej, älskling. Hej. Hur gick fotbollsträningen då? Bra. Var det jobbigt? Jättejobbigt. Och allt det som är hårt här, det är svett. Va? Så svettig. Ja. Ja, nu blir det lite kvällsmat, sen hoppar i bingen. Vad är bingen? Sängen. Jaha! Om du bara tar mig, jag ska lägga sig också. Mm. Pappa lägger dig då. Oh shit, vad... Shit, vad hårig jag har blivit. Lurvig. Lurvig. Men, tack för idag då. Tack för idag. Ses vi imorgon. Hejdå, lilla på steg. Hejdå, lilla på steg. Love you. I love you.